Frikyrkan.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att du just nu lyssnar på Söndagspodden säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om när kung Joas restaurerar templet hittar du i andra kungabokens 12:e kapitel. Detta är vad som hände. I kung Jehus 7:e regeringsår i Nordriket blev Joas kung över Sydriket och han regerade i 40 år från Jerusalem. Hans mor hette Sivja och var från Beersheba. Kung Joas gjorde under hela sitt liv det som var rätt i Herrens ögon, så länge som prästen Jojada vägledde honom. Men offerhöjderna blev kvar och folket fortsatte att offra och bränna rökelse där. Kung Joas sa till prästerna: "Ta alla pengar som bärs fram till Herrens hus, vare sig de är heliga gåvor, skatter från folkräkningen, från alla personliga löften eller frivilliga gåvor till Herrens hus. Alla dessa offergåvor ska prästerna ta emot och använda till att rusta upp det som behövs i templet." Men 23 år efter Joas tillträde som regent hade prästerna ännu inte gjort några reparationer alls. Joas kallade då till sig Jojada och de andra prästerna och frågade: "Varför har ni inte gjort några reparationer i templet? Nu får ni inte längre använda något av templets inkomster för era egna behov, utan från och med nu ska ni ge allt till dem som reparerar templet." Prästerna samtyckte och lovade att inte samla in pengar för egna behov och att de inte själva skulle befatta sig med reparationsarbetet. Prästen Jojada tog då en kista och borrade hål i locket på den och ställde den på högra sidan av altaret vid tempelingången. Och prästerna som var tröskelvakter stoppade i den alla folkets gåvor som fördes till Herrens hus. När man såg att det var mycket silver i kistan räknade kungens sekreterare och överste prästen pengarna som kommit till Herrens hus och la dem i säckar. När summan bestämts gav pengarna till uppsyningsmännen vid Herrens hus, som senare betalade snickare, byggnadsarbetare, murare och stenhuggare, och de bekostade inköpen av timmer och sten och allt annat material som behövdes för att reparera Herrens hus. Silver som kommit till Herrens hus användes aldrig för att köpa silverfat, ljussaxar, skålar, trumpeter eller andra guldföremål till Herrens hus. De gavs till arbetarna som rustade upp Herrens hus. Uppsyningsmännen behövde inte redovisa för de pengar de betalade ut till arbetarna, för de var betrodda. Men det som gavs som skuld och syndoffer fördes inte in i Herrens hus, utan det fick prästerna behålla för eget bruk. Vid den här tiden började kung Hazael i Aram krig mot Gat och intog det, och sedan vände han sig mot Jerusalem. Kung Joas av Juda tog då alla heliga föremål som hans förfäder, kungarna av Juda, Josafat, Joram och Ashasha hade helgat, samt allt det som han själv hade helgat och allt guld som fanns i skattkamrarna i Herrens hus och i kungapalatset. Han skickade allt detta till Arameer-kungen Hazael, som då drog sig tillbaka från Jerusalem. Men kung Joas officerare sammansvor sig och mördade honom i en byggnad i Millo som ligger på vägen ner till Sia. Kung Joas begravdes då bland sina förfäder i Davids stad, och hans son Amasja blev kung efter honom. Israels folk är nu uppdelat i två delar. I norr har kung Jehu börjat processen att rensa bort Baalstyrkan. Jehu gör slut på kung Ahab och Isabel. Deras dotter Atalja hade gift sig med kung Jehoram i Sydriket. Atalja blev regent när hennes son Asha också hade dödats av Jehu. Atalja var maktgirig som sin mor, och när hennes son dog så satte hon sig i sinnet att döda alla kungabarnen så att hon själv kunde behålla makten. Joas, som bara var ett år då, hade gömts för henne i 6 år, och han blev kung som 7-åring. Prästen Jojada slöt ett förbund med Joas och folket om att det skulle vara Herrens folk, och så störtades Ataljas
Baalsprästen och Baaltemplet revs. Nu var Baalstyrkan utrotat även i sydriket. Joas var en god kung och fick hela 40 år som regent. I dagens bibelavsnitt läser vi om hur Joas ser till att templet restaureras efter det förfall som det hade varit under tiden då folket ägnat sig åt Baalstyrkan. Joas säger till prästerna att de ska ta av de pengar som kommer in för att restaurera templet. Men efter 23 år har inget hänt eftersom prästerna hela tiden har prioriterat sina egna behov. Jag tänker att detta talar till vår tid. Vi har, precis som prästerna hade då, ett ansvar. Och i Petrusbrevet kapitel 2 kan vi läsa citat. Men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästerskap, ett heligt folk, Guds eget folk som ska förkunna hans storverk. Kanske har vi som prästerna på Joas tid satt våra egna behov främst så att det blir för lite kvar till Guds rike. Vi är så färgade av den tid vi lever i och i vår tid så sätter vi egot i centrum. Vi tänker hela tiden på vårt eget. Vad ger det mig? Vad tjänar jag på det? Hur tycker jag att det borde vara? Känns det rätt för mig? Jag måste leva ut den jag är. Jag måste följa mitt hjärta. Allt detta är egentligen en form av självdyrkan. Den leder dessutom till total meningslöshet. Och därför är det kanske inte så konstigt att psykisk ohälsa exploderar nu för tiden. Du har inte en mening inom dig. Precis som skiftnyckeln inte har en inneboende mening i sig själv, utan får en mening i mekanikerns hand, så får du en mening när du skiftar fokus från dig själv och blir ett verktyg i Guds hand. Många av oss har låtit för mycket av tidsandan påverka oss. Vi har tappat perspektivet. Du är en del av något mycket större. Gud finns inte till för att coacha dig så att du kan bygga ditt eget lilla kungarike. Istället vill Gud att du ska ställa dig till hans förfogande så att du kan samarbeta med Gud och bygga hans kungarike som innefattar hela universum. Det är i det sammanhanget som du får en mening. Kanske behöver vi göra som i dagens bibelavsnitt, rikta om vårt fokus. Efter 23 år tröttnar Joas på att inga reparationer sker och bestämmer att inte längre få använda en del av sina inkomster till annat än Guds rike. Vi kanske också behöver bestämma oss för att se till att en tillräckligt stor andel av våra resurser går till att bygga Guds rike. Vi är nog mer lika prästerna än vi vill erkänna. Om du inte bestämmer dig så rinner det så lätt ut i sanden och det finns ständigt egna saker att använda våra resurser till. Jag tror inte det var av illvilja som prästerna inte reparerade något utan det bara blev så. För att det var så lätt att prioritera de personliga behoven. Om man ständigt gör den prioriteringen så får de egna behoven för stor plats. Vi har precis samma situation. Om vi inte bestämmer oss för hur mycket och på vilket sätt som vi ska ge så blir det inte av utan det används till våra egna behov. Samtidigt som vi låter närvaron av Guds rike förfalla. Det handlar inte bara om pengar utan också om engagemang, tid och andra resurser. Jag tror anledningen till att detta blir svårt är för att vi har tappat förståelsen för vad vi som församling och Jesu efterföljare håller på med. Vill du vara med och förändra Sverige? Eller vill du ha det så bekvämt som möjligt? Jag längtar efter att se Guds rike explodera. Och jag vill se ett förvandlat Sverige. Jag vill använda mina resurser, tid, pengar och kraft för att bygga Guds rike efter min bästa förmåga. Jag vill vara en del av det Gud gör 2024. Vad vill du?
Tre saker berör mig med dagens bibeltext. För det första att kung Joas gjorde det som var rätt i Herrens ögon, bara så länge som prästen Jojada vägledde honom. För det andra hur motigt det var att få med sig prästerna på projektet att restaurera Guds hus. Slutligen blir jag imponerad av hur skickligt kung Joas undviker ett blodigt krig genom att sända arameerkungen guld och andra värdefulla saker. Om vi börjar med prästen Jojadas vägledning tänker jag att detta med andlig vägledare är en kallelse som både du och jag kanske ska fundera på. Vilka har du i din omgivning som du kan påverka åt rätt håll? Kanske är det barn och barnbarn? Kanske är det någon i din församling som behöver lite extra vägledning och omsorg för att inte fatta fel beslut. Be den helige ande visa dig vem just du kan stödja. Huvuddelen av bibelberättelsen handlar ju om hur kung Joas brinner för att restaurera Herrens hus, templet. Men hur prästerna efter 23 år inte ens har börjat med reparationerna. Jag vet att man ska vara försiktig med att förandliga saker. Men jag kan inte hjälpa att jag slås av hur dåliga många präster och pastorer idag är på att reparera det som är trasigt i Guds hus, församlingen. Istället för att vårda fåren, medlemmarna, är de fullt upptagna med teologiska diskussioner som bara sår splittring. Gud vill ha våra hjärtan och händer mer än han vill ha våra munnar. Vi läser från Jesaja 29, vers 13. Detta folk ärar mig med sina läppar, men deras hjärtan är långt ifrån mig. Deras vördnad för mig är meningslös, för lärorna de lär ut är människobud. Gud vill ha våra hjärtan och våra händer som symboliserar våra handlingar. Att sträva efter renlärighet av fel motiv räddar ingen. Tvärtom behöver vi i dessa dagar be om Salomos vishet över våra präster och pastorer så att de kan leda gudfruktigt och med brinnande hjärtan. Den övernaturliga visheten från den helige ande behöver även du och jag när vi blir andligt attackerade. Som vi läser i Efeserbrevets 6 kapitel. Det är ju inte människor vi strider mot, utan härskare och makter, mot mörkrets världshärskare och mot onda andemakter i himlarymderna. Jesus säger ju också i Johannes evangeliets 12 kapitel att en dom går över denna värld, nu ska denna världens första kastas ut, och när jag blivit upphöjd från jorden ska jag dra alla till mig. Det pågår ett krig i andevärlden och djävulen vet att hans tid är kort. Därför attackerar han som aldrig förr. Men hans makt är bruten och Jesus har vunnit seger. Allt du behöver göra är att be om Guds vishet i mötet med människor och upphöja kung Jesus där du drar fram. För överallt där Jesus blir upphöjd drar han människor till sig. Så kom, upphöj nu kung Jesus. Be gärna efter mig. Käre far i himlen, tack för att du hjälper mig att bli en god vägledare åt dem som behöver. Förlåt mig för att jag har fallit till korta med att reparera och bygga upp ditt hus som är din församling. Hjälp mig nu att alltid agera vist i svåra frågor. Upphöja kung Jesus där jag drar fram. Helige ande, led mig i veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen.